God morgon och varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Veckans tema är medmänniska. Igår var det en tårfylld och sårbar och smärtsam sändning jag gjorde. Och jag tänker att så måste det få lov att vara. Åtminstone är det så jag vill att det ska få lov att vara. Och eftersom det är jag som ensam får lov att styra över det i de här sändningarna, så känner jag att vara människa och att vara medmänniska tänker jag att för mig är det mest centrala att vara autentisk, att vara genuin. Tänker att så stor del av vår tillvaro numera är så tillrättalagd och photoshoppad och redigerad och polerad att åtminstone många av de yngre människorna tror att det är så verkligheten ser ut. Och där vi på något vis inte riktigt att ha ont, att vara ledsen, att vara sårad, att vara sårbar tycks på något vis inte passa in i den här vi ska alla vara lyckliga schablonen. För mig är inte lycka att vara, inte detsamma som att gå omkring och vara glad hela tiden. Lycka är en djupare känsla. Och i mitt fall i alla fall kan jag känna att det går att vara både sårbar och ha ont. Och samtidigt känna ändå ett visst djup av lycka, av att vara vid livet, att vara människa här och nu. Allt bra och allt gott som jag har. Att det inte är det ena eller det andra, utan det samexisterar. Jag har haft en väldigt intressant natt, måste jag säga. Inte mycket sömn har det blivit, utan det har känts som att ungefär som att Gud försöker lägga pusselbitarna på plats. Så har det känts. Mycket intressant. Och jag undrar hur det ska stämma in med dagens text, som är, jag läser Romarbrevet 13:8-10, och det lyder så här: stå inte i skuld till någon utom i kärlek till varandra, till den som älskar sin medmänniska har uppfyllt lagen. Buden: du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte dräpa, du ska inte stjäla, du ska inte ha begär. Och alla andra bud sammanfattas ju i ordet: du ska älska din nästa som dig själv. Kärleken vållar inte din nästa något ont. Kärleken är alltså lagen i dess fullhet. En av de saker jag känner att jag har insett det är att livet är någonting jag måste lära känna. Sanningen är någonting jag måste lära känna. Och kärleken är någonting jag måste lära känna.
Att det jag trodde att livet handlade om, det jag trodde var sanningen och så som jag uppfattade kärleken, ingenting av det stämde. Det jag trodde att livet hade gick ut på, det var det världen lärde mig att livet gick ut på, och vad jag skulle jaga och vad som var viktigt och värdefullt. Vad som var mått på framgång den dagen jag somnade in. Vad jag trodde sanningen var, det var också vad människorna satte för en ribba för sanningen. Och i den mänskliga ribban är det nog ganska vanligt att halvsanningar är inkluderade och vita lögner. Och det är samma hela kärleken. Så på något vis är det som att ha öppnat dörren, eller inte ens öppnat den, utan jag gläntar in i någonting annat. Som jag har öppnat en dörr på glänt. Och där inne så anar jag att livet är något annat och sanningen är någon annan och kärleken är någon annan. Stå inte i skuld till någon utom er, kärlek till varandra. Till den som älskar sin medmänniska har uppfyllt lagen. Jag skulle nästan kunna säga att jag har varit besatt av kärleken. På det sättet att jag har verkligen velat förstå den. Det är som att det är en känsla jag har burit sedan barnsben. Att utan kärlek är livet fullständigt meningslöst. Jag kan ha allt, men har jag inte kärlek så har det ändå inget värde. Jag lärde mig inte som barn riktigt att ta emot kärlek. Jag saknades en stor mängd kärlek att kunna ta emot. Och kanske är det som gör att jag därför fyllde upp den delen i mig som behövde ta emot kärlek med att älska istället. Att älska är också ett sätt för en människa att uppleva kärlek. Precis som att vara älskad är ett sätt. Med åldern har jag då insett att en del av den där kärleken jag älskade med, den var egentligen villkorad. Tänkte jag inte på. Eller åtminstone så bar den med sig en smak av att jag älskar dig för att jag vill bli älskad. För att jag längtar efter att få kärleken besvarad. Och en av de saker som verkligen har upptagit mitt hjärta, som jag har vänt och vridit på alla år, det är det, kan man älska mer än en? Och då är det som att om jag delar upp den frågan i att när det gäller barn till exempel, så vet jag att när jag fick mitt första barn och sen skulle få mitt andra barn, så tänkte jag, hur ska jag få plats med och hur ska jag kunna älska nästa barn lika mycket? Och så visar sig att det gör man. Och det gjorde jag. Och nummer tre likadant.
men att kärleken till dem kan se annorlunda ut. Har jag lagt märke till. Jag älskar dem på olika sätt, men de är alla mina barn. På samma sätt är det med kärleken till vännerna. Det är som att den platsen har också plats. Rymmer också flera stycken. Där kan ha plats för flera. Men inte hur många som helst har ett sätt. Utan det är bara några stycken. Men jag förmår jag inte. För kärleken vill lära känna den andra. Den vill veta vem den är. Och därför kan jag inte ha en hord av människor där. Det kan jag inte. Då blir det bekanta, inte vänner. Och på samma sätt som med barnen så är det en kärlek som kan vara lika stark fast den har olika smaker. Och sen så den där frågan som jag har burit hela mitt liv när det gäller då. Ja, men är det samma sak när det gäller män? Och det intressanta är att hur mycket jag har vänt och vridit på detta. Och jag har levt olika relationer med män. Så kommer jag fram till att nej. I den kärleken är inte mitt hjärta kluvet. Den kärleken är min kärlek, en avspegling av den kärlek jag har till Gud. Och jag har bara en Gud. Jag kan inte. Det finns inte två gudar i mitt hjärta. Det finns inte två Jesus i mitt hjärta. Den kärleken är en. Den har bara ett jag, ett du och så kärleken som flödar däremellan. Den kärleken är inte kluven. Den har inte rum för fler. Den är inte jag, du och du. Utan liksom Gud är en för mig, ett du, så är min kärlek till mannen också ett. Och det är vad jag har kommit fram till med mig. Det innebär att om det finns mer än ett du. Och min kärlek är kluven. Då är det inte kärlek. Då är det något annat. Då är det vänskap kanske. Eller så är det bara vanlig attraktion. Så är det åtrå. Det är samhörighet. Det kan vara massor av saker som jag känner. Omsorg. Men det är inte kärleken. Det är inte den kärleken. Och för mig är det som att man brukar säga agape, filos och eros. Att kärleken har de tre olika. Och den filos då är den till vänner. Agape med Gud och eros till en partner. Och för mig så i kärleken till Gud så ryms också vänskap. Men också passion åtrå. Jag åtrår Gud. Jag är passionerad förälskad i Gud. Det är inte, och det är det som skiljer kärleken till barnen och till vännerna. Det finns inte passion. Det finns inte åtrå. Den ingrediensen finns inte med där. Men den finns till Gud och den finns till mannen. Och det är som att när jag har landat i det, i den kärleken som är ungefär som bara står som ett sandkorn i mig,
tänker att den är som ett sandkorn som har sköljt in i en liten mussla. Så att den kan bli, om jag låter Gud lägga sin mantel om den hela tiden, så blir det en vacker och värdefull pärla. För mig är inte den kluven. Och är den kluven, då är det inte kärleken. För mig har det blivit som en sorts, som ett rättesnöre. Om den är kluven, då är det inte den kärleken jag. Då är det inte den kärleken som är avspeglingen av Gud. Då är det någonting annat. Den kan vara en stark känsla ändå. Men då är det vänskap eller åtrå eller någonting annat. Men det är inte den kärleken. Som jag pratar om i alla fall. Som jag upplever. På något vis så är det, har det blivit som sagt som ett rättesnöre. Och då blir det precis som här står. Till den som älskar sin medmänniska och uppfyllt lagen. Buden, du ska inte begå äktenskapsbrott. Du ska inte dräpa, du ska inte stjäla, du ska inte ha begär. Och alla andra bud sammanfattas ju i ordet. Du ska älska din nästa som dig själv. Kärleken vållar inte din nästa något ont. Kärleken är alltså lagen i dess fullhet. Jag tänker ibland att skälet till att jag har kommit fram till de här insikterna är för att jag har varit på båda sidorna av olika situationer. Jag har vågat känna efter i mötet med en annan människa och lärt mig att liksom se att här finns nyanser av saker. Att man kan vara, känna en sån djup samhörighet med en människa, till exempel för att man kan ha så djupa samtal om livet och om själen och allt det här. Att det är lätt att förväxla det med att det här är en kärlek och en passion för den här mannen, och i synnerhet om det är av motsatt kön. Det finns en terapeutisk kärlek till exempel, där jag, när jag har tagit emot människor och till exempel, ja, det har varit en man, så han har känt att jag ser honom, bejakar honom, tar emot honom för allt han är. Då är det lätt att det växer upp en terapeutisk kärlek i honom. Då är det viktigt för mig att veta att det också händer. Att man också kan bli förälskad i själva kärleken. I känslan av att vara förälskad eller att vara uppfylld av kärlek. Det är verkligen ett fascinerande ämne, kärleken. Den är inte, enligt min uppfattning, inte alls så som jag uppfattade den från början när jag var ung. Och, ja, utan den är någonting så mycket mer. Och mest av allt, som sagt, för mig så handlar den om att den är helhjärtad. Den är inte separerad, och är den det, är den någonting annat. Och det kan den få lov att vara. Men det kan vara bra att lära sig särskiljningar. Kanske är de orden som står här i slutet
också ett sånt här rättesnöre. Kärleken vållar inte din nästa något ont. Och om den gör det, då är det kanske inte kärlek. Då är det kanske något annat. Jag har förväxlat den med. Ja, men det är fint. Stå inte i skuld till någon utom er kärlek till varandra. Ja. Tema medmänniska. Hoppas att vi ses imorgon. Tack och hej.